fördel Hylte Halmstad i SM-finalerna och seger för Turin Turin och Tolse Andreasson i första Beach Tour-deltävlingen. Det här är Volleykanalens Weekly Update. Välkomna till veckans Weekly Update där vi börjar i Halland, för det var SM-finaldags i Halmstad Arena i helgen där hemmalaget Hylte Halmstads både dam- och herrlag står som favoriter i egenskap av seriesegrare och regerande mästare. I damfinalen mellan Hylte Halmstad och Örebro var det hemmalaget som var starkast i de två första seten och vann dessa ganska komfortabelt. I tredje set ledde faktiskt Örebro med 10-3 som mest innan Hylte Halmstad fick fart under skridskorna. 10 raka poäng av hemmalaget gav dem det försprång som behövdes för att också säkra tredje set och vinna matchen med 3-0. I herrfinalen var det också Hylte Halmstad som var det starkare laget med en liten men nära på konstant poängledning genom alla tre seten. Med undantag för tredje set där ledningen till och med var uppe i 7-1 ett tag. Och det blev 3-0 i set till Hylte Halmstad även i herrmatchen. Anmärkningsvärt är att alla tre seten avslutades med service av Hylte Halmstad. Marcus Nilsson i det första och andra och Robin Råkeberg på matchbollen. SM-final nummer 2 spelas nu i veckan. Herrarna spelar på onsdag i Falkenberg och damerna på torsdag i Örebro. Mitt uppe i SM-slutspelet har också Swedish Beach Tour haft rekordtidig elitpremiär under påskhelgen. Inne i Beach Center i Göteborg avgjorde säsongens första deltävling och på herrsidan blev det seger för det nykomponerade laget Linus Tolse, Stefan Andreasson. Så dåligt. Uppfordrande signal ifrån Frank David, som första domaren, tycker att Herman ska inte gå över på andra sidan. Det är inte hans planhalva. I regelboken tror jag det står att det är rött kort och poäng för det egentligen. Men det får gärna någon domare berätta för mig om det fortfarande är så. Det hade varit ett prekärt läge att ta ett rött kort och motstånda poäng. När man har räddat 3 matchbollar. Men en fjärde matchboll lyckas de inte rädda. Linus Tolse, Stefan Andreasson vinner istället det andra setet 21-17. Och därmed matchen med 2-0. Ja, men det kändes som en riktig inomhusturnering. Vi har ju varit här och spelat världstävling i SPT innan, men det är verkligen en servehall i alla inomhushallar. Så att den som har bäst serv vinner oftast matcherna. Och den som kan hantera och komma ifrån nät och döda boll från offläge. I damturneringen blev det favoritseger för de rutinerade tvillingsystrarna Sanna och Tina Turin, som bara förlorade ett set på hela turneringen. Ja, den är utanför och matchen är slut. Det blir till slut Sanna Turin, Tina Turin, som vinner den här finalen med 2-0. Även om det såg ut som att det skulle kunna bli en tresättare efter att Sofia Ögren och Sara Caretti rest sig på, om inte 9 så i alla fall på 8 i det här andra setet. Nästa deltävling på Swedish Beach Tour som sänds på Volleykanalen blir i Ljungby 21-22 maj. Och nu kan Isabel Haak lägga ytterligare en titel till samlingen, för i helgen vann hon och hennes Vakifbank den turkiska kuppen genom att slå årets främsta inhemska utmanare Fenerbahçe med 3-2 i en rysarfinal. Haak utsågs också till matchens lirare efter att ha tagit 44 poäng i matchen, vilket var hälften av lagets totala egna poängskörd. Och vi stannar utomlands, för i det finska slutspelet är Linda Andersson i final med sitt Pölky Kuusamo och leder därmed 2-1 i matcher mot Kangasala i bäst av 7. De kommande 2 matcherna spelas i Kuusamo tisdag och onsdag. Och det schweiziska slutspelet avgjordes i veckan där Vilma Andersson och hennes Pfeffingen fick ge sig efter 4 finalmatcher mot Neuchâtel, som därmed tog sin tredje raka ligatitel. I franska ligan är Anna Haak och hennes Mulhouse i semifinal mot Cannes, en semi som avgörs i 2 matcher tisdag och söndag den här veckan. Och i franska andra ligan för herrar
Emil Serås Saint-Quentin också klara för semifinal. Där spelas matcherna tisdag och måndag. Och nu är det också klart att det blir Polen och Slovenien som tar över värdskapet för herr-VM i volleyboll som spelas med start 26 augusti i år. Enligt det internationella volleybollförbundet FIVB kan det tillkomma ytterligare värdnationer framöver för att, citat, tydligt demonstrera den europeiska solidariteten, slutcitat. Den vakanta platsen bland de kvalificerade lagen som blev sedan Ryssland stängdes av kommer istället att fyllas av Ukraina i egenskap av det högst rankade, icke-kvalificerade laget. Och därmed är veckans weekly update till ända. Ta nu väl hand om er och på återseende.